Hej allihop, det här är jag, det är Jonas. Nu har jag kommit från sjukhuset. Nu har jag varit på olika ställen. Och ja, ha kul, koppla av. Jag har haft det lite, ja, upp och ner. När jag har haft det med gångerna som jag har haft det i min mage. Jag hade varit kvar. Kan man säga. Och nu är jag någonstans i Uvik, är det någonstans som ja, beskriver att jag har kommit ut. Nu ska jag koppla av, ja, om min semester. Jag har en vecka kvar innan jag har min, så kan man säga. Hoppas om alla mår bra. Jag mår också bra. Men jag ska bara få bort min harma. Han har varit kvar i min mångkrigsvärld. Efter det så vill jag koppla av. Tack för mig och vi hörs. Hej.